Fassan ska förklara. Fassans behov av att låtsas vara rebell och världsvan, kombinerat med sin motsägelsefulla besatthet att vara just fassan, var gränslös. Ena stunden så kunde han vara lite skrytig. När jag var ung, då levde vi jävel och svinade. Jag har rugat ass, jag har köpt horor i Thailand. Jag har för fan gjort allting, bara så du vet. För sedan hugga till mot ungdomarna. Jävla spaggepuddare, säljer sitt knark på mullan. Skaffa ett jobb för fan. Idag så hade fassan lämnat Sverigedemokraternas myshörna Sjöbo och tagit med sig ungarna in till Malmö för att läxa upp dem. Det var dags för dem att se vad deras fars kamp handlade om. Här bodde jag när jag var ung. Fy fan vad sunkigt här är, pappa. Exakt! Det är det som är Malmö! Här kan man fan inte bo om man inte är ett jävla svin! Men pappa, du har ju bott här! Ja, skitsamma! Men det var ett hårt liv! Ett mycket, mycket hårt liv! Inget ni någonsin kommer att fatta! Men nu ska ni ändå lyssna och lära! För jag lyckades ta mig ur den här skiten! Till skillnad från vissa andra som sögs ner i skit i Malmö! Det var ett mycket, mycket hårt liv på den tiden! Men det var också bättre på många sätt. Nu kryllar här ju bara av sharia-krigare och massa sådana genusmissfoster med massa diagnoser. Det finns ingen plats i den här stan för en psykiskt frisk människa som inte är bög. Och det är därför som vi bor i Sjöbo. Fattar ni det nu? Ja, pappa. Bra! Nu ska jag visa er kanske det sista bra stället i den här stan. Pizzerian Pizzeria. Och det drivs, tror det eller ej, om en vit man. Och vi kallar han för vikingen, för hans såser är starka som i helvetet. Och maten är fräsch. Han har vita handskar på sig var dag när han jobbar. Det är en man som tänker på genernas hälsa. Viking är en av de få som förtjänar respekt. Så när ni träffar han, så vill jag ni ska visa han nästan lika mycket respekt som ni visar för mig. Nu ska ni lära er det enda bra Malmö har att lära er. Uttrycket stark sås. När de kom in på pizzerian, då låg vikingen där på golvet och gjorde armhävningar i skiten. Kolla in, sicken karva! Tjena viking! Hallå tjockis, sa vikingen och peta fassan i magen. Du måste kalla mig fassan inför barnen, fattar du väl? Vad fan vill du? Jag vill för fan inte din fassa, eller va? Vad fan snackar du om? Jag fattar inte ett jävla skit! Nej, nej. Så blir det ju när man röstar på SD och flyttar ut på länet. Och sjunker IQ'n. Men du, jag gillar dig ändå, tjockis. Slå er ner så bjuder jag på ett par pizzor. Skulle bara fattas annat! Och läsk också! Och du, stäng av den där jävla tvn i taket! Man får fan ADHD om man ska titta på den skiten när man äter! Tagga ner, fetto! Du, jag ska säga dig att det är dåliga tider nu för restauranger. Men våran logga ligger nu som pinned post på ingetförbögar.com. Sedan för hård närkamp och manlighet i sista utposten i Fjolsverige. Det är fan men inte dåligt! Stark sås för fan! Hör ni barn? Eller hur? Själv så heter jag bara starkt hela tiden. För att hålla toleransen igång. Kolla här, ska du ha det jalapenos medan du väntar på pizzan, gubben? Pappa, det där är ingen jalapenos, det är fan en helt vanlig spetspaprika. Jag vet! Men försök säga det till han, hans ego är ju för fan helt overkligt. Så är det, jag måste acceptera hans skit, för han är ju ändå svensk. Det finns ju inte många som han kvar i det här jävla landet nu för tiden. Snart så stod det tre rikande pizzor på bordet. Med 3 centimeter högt lager av sås. Stark sås! Fy fan, fasen! Skämma inte ut mig nu, barn!
flöden. Det var inget att göra, för det var fassan som bestämde. Så det var bara att trycka pizzan rätt in i huvudet och se glad ut. De åt och åt, men ju mer de åt, desto mer så börjar fassan störa sig på den starka såsen. Det kändes krystat att den skulle vara så stark. Nej, värre. Det var fel. Det här var sjukligt. Vikingen var fan ingen riktig viking. Och plötsligt blev det mörkt. Hatet kom över honom. Och då var det allvar. Det visste man, för då sänkte han rösten och pratade lite långsammare. Det är såna som du som förstår för alla andra. Gränslösa människor utan impulskontroll. Jävla ADHD-smuts. Kan inte röga hass utan att röga ett kilo. Kan inte sätta sig i en bil utan att köra i 240. Kan inte leva utan dina sjuka kickar. Du är cancern i samhället. Vad fan snaggar du om? Det var länge sen. Jag har inga såna laster nu. Jag hittade den bästa kicken. Då löste allt sig. Det räcker för mig. Du förstår, jag runkar i såsen. Den hemliga ingrediensen. Du fattar inte den kicken då. Den kicken knäcker det bästa kokset. Fatta alla jävla regimentskommunister som kommer hit och vill ha stark mat. Jag befruktar dem i magen. Vad fan är det för fel på dig? Det är mina barn som äter, inte någon jävla mullan hipster. Jävla pedofilviking. Ska jag slå sönder dig? När de sedan rullade hem mot Sjöbo, så var det ingen som vågade kommentera fassans läxlista som han på förhand hade skrivit och satt upp i bilen. Barnen, de tänkte på hur den mer sanningsenliga listan skulle se ut. Men om någon frågade så hade de aldrig varit i Malmö. Nej. Det var standardsvaret som gällde här efter epic fail. Var har ni varit någonstans med bilen? Jag har varit på Dollarstore och köpt skithuspapper. Så mycket var den sanningen värd. Så går det!